Men sluta nu, dutta honom. Hej Ulf Brunberg och välkommen. Hej! Hey. Vad snygg du är, ska du gå bort eller? Ja, men det, ja, du kan ju tänka sig. Den här armströjan hade jag inte gärna velat ha på mig. Ja, nu ska vi inte tala om kläder. När vi programmet började så presenterade vi dig som skrytmånsen som blev folkkär. Förstår jag inte varför alls. Nej, men om man läser igenom alla tidningsklipp om dig så frapperas man att hur länge man har uppehållit sig vid detta att du gick ut och talade om att det var störst, bäst och vackrast. Hur var det egentligen? Ja, det är en lång och tråkig historia. Det hela börjar ju faktiskt på det viset att vi spelar på Marsias teatern i Gamla stan som alltså inte finns kvar längre. Och där fanns det alltså 77 platser i salongen. Och vi gjorde många och idoga försök att få dit press på pressmottagningar och så vidare. Men det kom aldrig någon folk. Och där spelade vi i den där källan och tyckte att vi var värda lite mer publik. Och mycket av den anledningen så gick jag ut med det här uttalandet, störst, vackrast, bäst. Och då låg ju massor med ironi i det, naturligtvis. Men det var ju väldigt många som tog illa upp. Men det drog ju lite folk, som sagt. För de undrar ju vad det var för galning som stod på Marsias teatern och gapa. Och ja, sen fortsatte det där. Det gick som en snöboll i princip. Alltså jag har ju aldrig tyckt att jag är störst, vackrast, bäst på något sätt. Bara egentligen. Störst och vackrast? Ja, bara jag är ganska bra, men jag är ganska dålig. Jag är ganska bra också. Ja. Sen, ja. Om man... det första jag kommer ihåg verkligen av det du gjorde, det var när du spelade sonen Mark Urell mot Edvin Adolfsson. Det var en viktig grej. Ja, viktig så tillvida att det var, jag fick ju lära dig känna Edvin, och det är väl många som känner till det, att vi fick ju ett kompisförhållande, han och jag, som gick över alla generationer så att säga. Nej, du fick ju så småningom Edvin Adolfssons stipendiet. Och när Edvin lämnade över det så sa han, Brunberg är en lymmel, men en begåvad lymmel. Vad menar han med det, tror du? Ja, ett jävla sätt tycker jag. Ja, jag var väl lite sådär rak och lite fräck av mig. Betydligt mer då än vad jag är nu faktiskt. Mm. Det tyckte Edvin var lite kul, va? Så att det låg väl någonting i det där. I botten låg i alla fall en del burna för Edvin som yrkesman. Ja, det gjorde jag. Jag älskar ju Edvin på alla sätt. Mm. Och, jag tänkte på en sak också jag har ju träffat dig så mycket, men ibland så gnäller du över skatter och det har varit lite den företagare. Du har ju egen firma också. Så jag tänkte, just nu håller du på att repetera en pjäs om Almqvist tillsammans med Thomas Bolme som verkligen stod på andra sidan på den här, när det begav sig. Hur går det då? Är ni on speaking terms? Ja, visst är vi det. Jag kan berätta en lite sann historia från livet apropå Thomas Bolme. Han skulle för några år sedan köpa sig ett par nya kalsonger. Och hade väl lite bråttom på Nybrogatan, så han gick igen i en av de mer kända herrbutikerna där. Så exklusiv? Ja, lite kan man väl säga. Vi kan återkomma till det. Ja. I alla fall så bad han att få köpa ett par kalsonger, och då kommer biträdet fram med en liten tub, så här, väldigt flott tub. Han har, är det kalsonger i de där? Ja, oja, det är kalsonger, väldigt chicka små saker. Jaha, men vad kostar de där? Ja, de kostar 78 kronor. Det är dyrt tycker jag. Ja visst, men Ulf Brunberg köper väldigt mycket av de här. Det är alltså ett försäljningsargument hos... Så på det viset är vi... Du vet i alla fall det om det, att du köper kalsonger på tub. Ja, just det. Det finns fina på konserv. Ja, visst det. Jo, på senare tid va, så det, när vi sa folkkär va, så kan man säga att det börjar väl delvis med Mark Urell, men framförallt Jönssonligan. Och jag tror att vi ska ta och se en snutt ur den första filmen om Jönssonligan. Jag förstår ingenting. Varför skulle den där mannen... Mannen här påstår att han på ert uppdrag faktiskt har utfört inbrott. På olagligt sätt. Ja, det skulle röra sig om de så kallade Bedford-diamanterna som är efterlysta av såväl Scotland Yard, FBI, Interpol, ja, även vår egen bedrägerirotel faktiskt. Och som ni enligt mannen här har förvärvat med hjälp av illegala pengar som ni har undanhållit myndigheterna. Så kallade svarta pengar. Vad har ni att säga till ert försvar? Som sagt. Och nu, här måste ju föreligga ett allvarligt misstag. Misstag? Nej, knappast. Dilettanten här har erkänt. Så. Delinkventen. Ja, just det. Det är lika bra att ni överlämnar er åt rättvisan. Rättvisan? Ni kan väl inte vara så här utan vidare? Inte, ja, alltså, jaha, ja, ja. Det kanske finns någon förklaring då.
Ja visst, det är klart det finns förklaring. Det ska du få. Utmärkt. Då kanske vi ska drista oss ner till stationen nu med samma, eller kan vi klara av det hela här? Här. Absolut här. Utmärkt, utmärkt. Då saknar jag bara en liten skrivmaskin. Den här väggen. Se upp med dilettanten där. Delinkventen. Jakob M.R. Wall Enberg junior. M.R.? Ja, Morgan Rockefeller. Junior? Ni är väl medveten om mitt imperiums renommé? Och utomordentligt höga anseende världen över. Ja, ja, men i förlagen är vi alla lika, vet du. Då är det som direktör. Den här, här var det Ragnar Vanheden som han heter i filmen, utklädd till polis. Normalt sett så har han förkorta brallor, vita playboydojor, randig kavaj och en liten löjlig hatt. Var hittar man en sån figur? Ja, hela figuren är utvecklad i Pippi Långstrump egentligen, som Dunder där, va? Men sen har jag modifierat figuren lite grann efter en god vän till mig faktiskt som är försäkringstjänsteman. Och han har det där tugget och han... Han är egentligen förebilden till Vanheden. Han går omkring här i stan och åker Porsche förresten. Och ser man, det kan gå bra för sådana också. Ja, om du nu satt här som Vanheden, Ragnar Vanheden, yrkesförbrytare, och du hade en kupp på gång i natt och du måste tacka för det. Hur hade du gjort det mot mig då? Ja, det ska jag tala om för en jävla tjockis. Nu har jag inte tid att sitta och snacka med dig längre. För brudarna står på rad och väntar, vet du. Jag måste ut och svänga benet lite. Hej på dig! Hej då! Du kan väl åtminstone hjälpa till att rulla ut den här? Ja, jag hjälper. Ja, okej då. Kom igen. Hej då!